Hallå och välkommen till Sverigekanalen. Glöm inte att besöka oss på vår hemsida sverigekanalen.se, på vår YouTube-kanal, Twitter och även på Facebook. Idag ska vi ta oss en liten titt på ett Commodore 64-spel vid namn 1942. Spelet gavs ut 1984 av Capcom och det är för en spelare och i kategorien shoot'em up och vertical scrolling. Och det här är ett spel som utspelas under andra världskriget. Det är ett spel som var mycket populärt för Commodore 64 faktiskt. Det går ut på att skjuta fiender, undvika beskjuten, givetvis ta sig från en nivå till nästa nivå och det blir svårare och svårare och man ska samla på sig bättre skott, bättre ammunition och så vidare. Så där var det i alla fall till 1942. Jättekul spel faktiskt. Testa det gärna. Det var allt för den här gången. Stort tack för att ni tittade. Och välkomna.